Ett verksamhetsår går mot sitt slut och det är dags för elevkåren att hålla i ett årsmöte. På årsmötet så ska vi besluta om saker som ansvarsfrihet, styrelseval, stadga och arbetsordning. Men vad betyder egentligen alla de här sakerna? För nya elever kan det vara svårt att veta vad årsmötet egentligen innebär. Men även för de mest rutinerade eleverna kan det vara svårt att hänga med. Därför har vi gjort den här videon för att på ett översiktligt och enkelt sätt gå igenom de olika begreppen. Och om det skulle vara så att ni fortfarande inte förstår någonting efter att ni har sett den här videon så är det såklart fritt fram att kontakta någon i styrelsen. Innan vi går in och pratar om de olika punkterna som ska tas upp under årsmötet så tänkte jag att vi ska prata lite om själva formen för årsmötet. Alltså hur årsmötet fungerar i praktiken. Årsmötet är föreningens högst beslutande organ. Det är årsmötet som exempelvis tar beslut kring vad som ska hända under det kommande året i form av verksamhetsplan, vilken styrelse som ska verkställa den verksamhetsplanen och om några ändringar i stadgan ska göras. Alla medlemmar i föreningen har närvaro och rösträtt på årsmötet och om man inte redan är medlem har man möjlighet att bli det på årsmötet. För att allting ska gå rätt till på årsmötet så har man en utomstående mötesordförande och en mötessekreterare. De kallas för presidie. Och är ansvariga för att anteckna alla beslut som tas och för att se till att arbetsordningen följs. Arbetsordningen är i sin tur ett dokument som årsmötet beslutar om och som reglerar reglerna för själva mötet. I arbetsordningen står det exempelvis talartider, hur man lämnar in yrkanden, vilket är ett annat ord för förslag. Hur man begär streck i debatten, vilket alltså innebär att man begär att ingen annan får skriva upp sig på talarlistan när en fråga diskuterats länge. Samt vilka som har rösträtt på årsmötet. Till sin hjälp så har presidiet justerare och rösträknare som ser till att allting går rätt till vid olika val och så vidare. När man har klubbat igenom en arbetsordning och valt en mötesordförande och en mötessekreterare så är det dags att gå in på de punkter som faktiskt är intressanta på årsmötet. Här kan man prata om att man har delat upp årsmötet i två punkter, nämligen det förflutna och framtiden. Om man börjar med det förflutna så kan man enkelt illustrera det med en bild på den gamla elevkårsstyrelsen. Inför det här årsmötet så kommer vi att lägga fram en verksamhetsberättelse. I den så går vi igenom allting som vi har gjort under året. Och vi lämnar även ett bokslut och en ekonomisk berättelse som berättar om alla våra utgifter och hur föreningens ekonomi ser ut. Dessutom så har vi en utomstående revisor i föreningen som granskar oss som sitter i styrelsen. Han tittar på vilken verksamhet som vi har genomfört under året och hur ekonomin ser ut. Om han bedömer att vi har skött vårt uppdrag så föreslår han att årsmötet ska bevilja oss ansvarsfrihet. Det innebär att ni godkänner vårt arbete. När man har gått igenom det förflutna, alltså det som har hänt under det gångna året, så kommer man in på framtiden, alltså vad som ska hända under nästa år. Till att börja med så pratar man om motioner och propositioner. Ofta så handlar det om att man vill genomföra ändringar i stadgan, vilket alltså är det regelverk som styr styrelsens arbete. Men det kan även handla om att man vill uppmana styrelsen att göra olika saker, till exempel genomföra diskon i matsalen. Efter att man har gått igenom de motioner och propositioner som finns föreslagna så går man in på valet av en ny elevkårsstyrelse och därefter även val av revisor och valberedning. Nytt för i år är att vi har en valberedning. I den sitter de här olika personerna och de har alla olika erfarenheter av elevkåren som organisation och Petri som skola. Deras uppdrag är att intervjua alla som ställer upp till de olika uppdragen och sedan lämna in ett förslag på vem som ska vara ordförande, vilka som ska vara styrelseledamöter och vem som ska vara revisor samt vem som ska vara valberedning nästa år. Om ni är intresserade av att kandidera till ett uppdrag ska ni läsa igenom det valkompendium som elevkåren kommer att lägga upp i årsmöteseventet på Facebook. Där står det vilka kompetenser som det är bra att inneha om man är intresserad av en viss post. Efter att valberedningen har intervjuat alla kandidater och lämnat sitt förslag till årsmötet så är det dags för årsmötet att rösta. De kan antingen välja att följa valberedningens förslag eller att välja andra kandidater. Ni har alltså fortfarande all chans i världen att bli valda, även om valberedningen inte föreslår er. Dessutom kommer styrelsen att väljas post för post på årsmötet. Och det innebär att om man ställer upp till ordförande men inte blir vald så har man fortfarande möjlighet att ställa upp till de andra posterna. Och det här gäller även för er som söker till andra uppdrag. Det är alltså viktigt att ni fortsätter att kandidera oavsett. Sist men inte minst så finns det ett par viktiga datum som ni måste hålla koll på.
Den 4 april är kandidaturstoppet. Det innebär att efter den 4 april klockan 13.00 så kan man inte längre ställa upp till några uppdrag. Därför är det viktigt att ni senast vid den här tidpunkten har skickat in er ansökan till amalia.y.h@gmail.com. Det är alltså den Amalia som sitter i valberedningen och som är ansvarig för att ta emot era ansökningar. Den 7 april så kommer vi att genomföra ett öppet styrelsemöte och en motionsskrivarverkstad. Där får ni hjälp att skriva eventuella motioner som ni skulle vilja skicka in till årsmötet. Och ni får även möjlighet att ställa frågor till oss och komma med synpunkter på hur årsmötet borde gå till. Den 11 april så kommer valberedningens förslag ut. Och sist men inte minst så kommer vi att ha en kandidatutfrågning den 13 april. Där en utomstående person kommer att ställa frågor till de olika kandidaterna. Vilket förhoppningsvis kan vägleda er i vem ni ska rösta på.